opponent claims Zone C. Bah! Wow, Tyberg är såhär 24-05, fan Tyberg är mig. Varför poppar jag Golden där? För jag är dum i huvudet! Redo. Han har Warcraft Core. Men! Jag är fan dålig i TV om det snarare. Ja, ställ av sig en jävla tag ut av quicken då. Men fan! Ja, men den är lite... Wow! Men fan! Men vad? Det är på C. Det är på rekord. Det är på ryggen. Ja, bra. Ta ni A. Nej, men... Opponent claimed zone A. Zone C. Kommer den först här? Orkar fan inte, jävla fickspel! Men du får sämre responsit på Nolet. Ja, vad är man ska köra för någonting då? Kan han dra åt helvete med den här jävla Warlocken? Och vad försöker Cubo göra? Jävlar vad försöker han göra? Nu är du med på A. Jag är på A. Åh, vad sjuk jag är! Hallå? Nej! Ni inte. Nu. Åh, men! Totalt! Jag ramlade igen! Nej, du skjuter! Har du problem, lillan, eller vad fan är frågan då? Han får dö här. Får du kuk eller nåt? Det
avundsjuk är min följdfråga.